Tänkte visa hur man gör när man stickar en raglan ökning när man stickar en tröja uppifrån och ner. Jag har börjat på en ny potpurritröja och använder massa olika garner och färger. Det är den här som bestämmer vilken färg som jag använder i mohären. Jag stickar med 2 trådar mohär och 1 tråd utav den. Men jag ska visa hur jag gör den här raglanökningen. Den blir skitsnygg. Då stickar jag fram till min markör. Och sen så tar jag och lyfter upp maskan. Lägger den på vänster. Lite knepigt, men jag ska ta tag i den där och sticka den vriden så att det inte blir något hål. För över markören, stickar en maska och sen så lägger jag över den här mellan 2 masker åt det hållet. Och sen så tar jag den bakifrån. Det är också lite så här så att jag behöver trixa lite för att få med alla 3 trådarna. Ja, och så sticker jag på. Tycker det blir ganska snyggt.